befinner oss alltså på Bounce i Kungens kurva och vi ska prova den nya träningsformen trampolin. Bounce är ett koncept som kommer från Australien och det är franchising här i till Sverige. Det första vi öppnar i Skandinavien faktiskt. Så att, men det är ju som ni ser både trampoliner och X-Park där Ninja Warrior där man springer i en bana. Och sen har vi ju även en av världens största inomhusarenor för parkour, freerunning. Där riktar sig alla människor, för alla kan röra på sig. Det är det handlar om. Det här var jobbigt. Men visste ni att 10 minuter studsande motsvarar cirka 30 minuters löpning? Det är ni! Jag tränar väldigt mycket, men det där är fantastiskt jobbigt. Så vi ska även ha något som vi kallar bounce fit, och det är alltså en LED-klass. Där man har en tränare i mitten och sen så får man studsa och så stannar man kanske till och gör armhävningar och något annat. Så att det är galet jobbigt. Och mitt favoritområde är definitivt wall running framförallt. Och det är framförallt är väldigt svårt, men man ser på dem som håller på här att de tycker att det ska gå att lära sig rätt så fort. Jag är inte så bra. Men jag tycker det är roligt i alla fall, och det är viktigaste.